Bra, come on, come on. Skal du satt over her? Du er helt toppen. Ja, split face. Ja. Jeg er noe langt, Mathieu. Jeg er noe langt. Jeg er noe langt. Jeg er noe Better line, Mathieu. Hvor hodt kan du ringe? Zeppel's easy hack. Hola. Jag har inte dead wrong. Det är hugg verkligen ska fix. Vad är hugg? Ja. Men det är kul att jag vet vad fan. Det är det finns det like a soy. Du va. Hop là! Voilà, Mathieu! Yeah, then.